Yeah. Oh. Oh. Yeah. Yeah. Det är sånt som händer. Bitches get stitches. Kolla på den där ledsna japanen. Oh, I am so sad. I have no hammer. I cannot use my hammer on the world. If you beat me, I am a fan of him. Fucking Leo. They are forbidden my hammer at work, so I cannot get the vagina. Vad ska jag knocka brunosen på fan? Så den här karaktären blir bara värre och värre för varje gång vi gör honom. Jag vet. Han blir bara mer och mer typ äckligt svin. Men syster. Au. Oj, ser som lilla syster vinna. Var det så? Börja inte fucking showa mig. Det här är varför farmor tycker mer om dig än mig. Dina jävla ballettuppvisningar. Oj, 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 farmor! Varför tog du mig inte på bilen? Nej, jag sitter fel. Kan testa igen. Du vet att du kan bara göra den en gång. Ja, jag vet. Och din hand glitchar precis genom din kjol, så jag tycker du ska passa dig lite. Om rödluvan sett ut så där, då har jag fan bangat. Det har du inte sett om typ 5000 olika porrparodier. Jag menar, jag hade skjutit henne alltså. Vad tror du?